Hej och välkommen till Preppertankar. Idag ska vi titta på den här sovsäcken från Snugpack. Det är deras Snugpack Softie Elite 4. Och det här är en av deras vintersovsäckar. Den har en superbra funktion tycker jag. Det är att den har en expanderbar panel. Och de kallar det för Built-in Deployable Baffle. Och det är alltså den panelen som sitter för att förhindra att det drar kallluft via dragkedjan. Den har en extra dragkedja på sig längst ut, vilket gör att du kan bredda sovsäcken. Om du vill ha den bredare eller om du kanske bara vill ha den svalare. Vi kollar lite grann på specifikationerna. Den har en komforttemperatur på -10. Den väger 1950 gram. Och ihopkomprimerad så här så är den 28 gånger 24 centimeter. Vi packar upp den här så ska jag visa vad jag menar med den här panelen. I och med att den blir ju lite svalare när du expanderar den, så går den här faktiskt att använda på hösten. Det behöver inte bara vara på vintern. Så det är en väldigt mångsidig sovsäck på det sättet. Det är ju en syntetsovsäck, så att syntetsovsäckar väger ju lite mer än en dunsovsäck gör de ju. Oftast dubbelt så mycket i princip. Och i och med att den har den här extra dragkedjan så väger den ju lite mer. Men det är nog inte mycket. Det handlar kanske om en 50 gram eller någonting. Så ser den ut. Den har ju en krage här som du kan dra åt vid halsen. För att förhindra varmluften smiter ut när det är kallt. Och du har ju även en dragsko här uppe vid huvan. För att dra åt så att det inte blir kallt om huvudet. Nu hoppar vi in i den här och ser hur den ser ut. Jag är 172 centimeter lång. Jag väger 70 kilo. Så då får ni ett litet hum om hur stor den här säcken är. Jag har väldigt gott med plats i den här säcken tycker jag. Jag hade lätt kunnat vara 10 centimeter längre i alla fall. Utan att det blir något problem. Så. Och jag har relativt mycket plats här. Jag tippar på att jag skulle kunna vara minst 10 centimeter längre. Väga en 20 kilo mer. Så 90 kilo är nog inga problem med den här. Den ligger bra den här och den är varm. Men nu ska jag visa den här panelen jag pratade om. Och då öppnar man sovsäcken helt. På det viset. Det jag glömde säga också är att fotändan här inuti har ett tjockare material som ni ser. Och det är för att du ska kunna sova med skor eller kängor på. Det är därför jag la mig med skorna i. För det är inga problem. Det är väldigt tåligt det där materialet. Här, på den här panelen här. Längst ute på den så finns det en till dragkedja. Och det gör att den blir bredare
om du fäster dragkedjan i den. Så gör vi det här. Det här kan vara lite bökigt, har jag upptäckt ibland. Om man har lite för bråttom, om man tar det lugnt när man sätter ihop den där, då är det inga problem. Så, då hoppar vi i den med panelen expanderad. Och nu snackar vi gott om plats. Alltså nu har du inga problem att väga 120 kilo i den här säcken. Det kan jag lova. Och det här är ju väldigt smidigt när det är lite varmare ute. Alltså. När det inte är minusgrader. Då är det perfekt att ha den expanderad. För då blir det inte så vansinnigt varmt. Jag är väldigt nöjd med den här sovsäcken. Den är ju väldigt mångsidig tycker jag. I och med att den här panelen går att expandera eller dra ihop. Beroende på om du vill ha den tight och varmt. Eller om du vill ha den löst åtsittande och lite svalare. Eller om det är riktigt kallt. Och du har på dig väldigt mycket kläder. Du har på dig dina vinterkängor. Du har på dig termobyxor eller liknande, dunbyxor. Du har på dig din dunjacka och dina vinterhandskar. Då kan du ju expandera panelen och sova i dina ytterkläder. Och då kommer du ju vara väldigt varm. Då tror jag att du klarar dig ner till -10 med lätthet. Men det var allt för den här gången. Har ni frågor? Kommentera, skriv gärna. Subscriba, likea. Så ses vi i nästa video. Ha det bra, hej då!